Okej, nu sitter jag här på toppen av Karvudden i ett litet stenrös till strand. Stora Gla är ju reglerad så att de verkar ha tömt dammarna rätt ordentligt. Men jag tänkte jag skulle visa här vart vi har gått. Ska se om jag får lite... Så att det här är ju Stora Gla. Sjön jag sitter vi nu. Just nu sitter vi här ute på spetsen. På någonting som heter Östra Kalvudden. Allra längst ut där. Och vi började idag vid 2 uppe vid Lenungshammar. Där det finns lite information där jag gjorde förra filmen. Och så ska vi se om jag har en liten pinne här så jag inte behöver peka med hela fingret. Så då började vi att gå. Gick vi längs den här vägen. Så svängde vi av här och så gick vi på den här prickade linjen som är en naturled som i princip handikappanpassad. Och där jag har ju Liv med mig, hon är ju 7 år så att vi tänkte vi tar en liten försiktig tur. Men i alla fall, vi gick här. Och så gick vi upp för stor backe. Och här nu började jag, så fort det blev, här lämnade vi den här naturleden och handikappanpassningen. Här bara ut i skogen och backet. Och så korsade vi, gick nedförsbacke. Ut här, blev lite flackare, kom ut i vattnet. Och första vindskyddet här, det ligger 2 stycken på toppen av Kalvudden här. Det var helt tomt. Och sen är vi ute på spetsen här nu. Här var det fullt av tyskar. Säkert 5 tält. Och nu är vi här ute på den här yttersta toppen. Och nu ska vi se. Jag vet inte om det syns där, men där borta kan man se Glava glasbruk. Som är då... Jag sitter där och så rakt över vattnet Glava. Så imorgon då är tanken att vi bara går tillbaka samma väg upp till Lenungshammar. Så ja, det var det. En liten rapport från Glaskogen. Och ska hitta något platt ställe och sätta upp tält. Nackdelen med att komma sent. Alla platta ställen är redan tagna. Så vi säger så.